Jo, så här är det. De har en chans var att lyckas göra det man ska göra. En chans med bollen, en chans utan bollen. Så de börjar utan bollen, Eva börjar med bollen. De måste egentligen börja där på vita, så nu backar lite. Så det syns i kameran också. Där precis. Om Eva nu tar sig förbi det vita så vinner hon. Om Dan kan stoppa henne innan det vita så vinner Dan. Och sen byter vi så att man prövar det andra också. Okej, i enkelhetens namn. Eva ska förbi det vita strecket. Yes, och Dan ska stoppa hon. Fint, där har vi det. Jag tycker att kampen så småningom får börja. Vi ska låta Rasmus köra här. Jag står väl lite vid sidan om. Set-go! Nu kör de på varandra och Dan tar henne! Utan problem, han fick henne. Ja, Dan vann den där. Det var bra tackling av Dan. Så byter vi över. Dan får bollen. Set-go! Och nu kom tacklingen! Och där tar Dan henne! Och hon flög över soffan. Hur känns det, Magnus? Jag är lite nervös. Jag känner att jag inte riktigt har det på koll hur jag ska ta henne. Jag känner att jag är i en sämre position. Jag vet visst inte ens var quarterbacken är placerad. Men nu fan ska jag ge mitt allt och nu kommer jag ta henne nu. Du måste ju göra det, annars är det ju sämre än mig. Det skulle vara hemskt. Ja, Magnus pratade om hur gammal han är, tror jag, eller något sånt, närmare 40. Så att, förlåt Magnus. Rasmus, kör igång dem. Ja, är ni med? Set, go! Åh, där möts de i mitten. Nästan kameran inne. Och Magnus skuffar ut MC där. Ja, Magnus vann den första omgången. Bra jobbat, Magnus. Byt sida. Set-go! Åh, där tog sig Magnus igenom också. Det går snabbt det här. 2 sekunder eller 3 sekunder eller någonting. Så var Magnus över på andra sidan. Hörru, Magnus. Det här går ju bra för oss. Ja, det gick bra. Jag bara slog till allt vi orkar och tänkte att shit samma. Jag hoppas att nu då är frågan den, alltså jag menar att vi klarar oss här bara med Magnus mot de här tjejerna som okej, är lite kortare, de är bäst i sin klass, kan man väl nästan säga. Vi spelar i kanske en klass ovanför. Vi ser, vem av oss är bäst, jag eller Magnus? Set-go! Oj, herre, det är ju så fort att jag inte hann med, men alltså det hjälps inte. Dan vann det här. Ja, Dan fick full kraft för att komma in. Han körde bara den här grejen. Man trycker på hårdare än motståndaren. Och det gav honom seger den här gången. Okej, men nu har Magnus bollen. Så han har ännu en chans att göra det jämnt. Ja. Och på vår sms är det alltså jämnt mellan Dan och Magnus som ni hejar på. Så att det är svårt det här. Okej, mellan Dan och Magnus alltså 1 poäng för Dan. Ja. Men nu har Magnus ännu en chans. Ja, det är oavgjort eller förlust som gäller här nu. Heden i behåll. Ska vi se, är ni beredda? Set-go! Och där tror jag Magnus försöker förbi och han kommer förbi det mål!